och klonkar oss båda två. Nej, jag är död. Nej, men den flashen. Nej! Nej, men sluta! En pushar sprit. Jag tror, nej, vill jag för fan. Nej. Var är du där? Nej, ja, jag såg det. Jag vill inte. Sluta. De har sprungit igenom så de är nere i skitrännan. Ja, men va? Ja, men hej.